Jag heter Vanja och är 35 år. Jag bor på Söder tillsammans med min kille Niklas och vi väntar vårt första barn. I den här serien kommer ni få följa mig under hela min graviditet. Hej, nu är ni här i min soffa igen i vårt vardagsrum hemma hos mig, Vanja. Och jag är nu i vecka 22. Och jag vill inleda den här veckan med att stolt visa upp min mage. För det känns som att magen har landat. Den är här för att stanna. Så här ser den ut nu. Voilà. Den är lite så här spänd. Den är lite hårdare än vad den var förut. Vilket gör att den känns som en lite mer som en riktig bebismage. Tidigare så kändes magen lite mer som att ja, men det var jag, det var min mage, det var en liten bulle. Ja, men så det hände någonting den här veckan där det bara liksom, nu är det en bebis där. Och på tal om magar så var vi med om något vansinnigt fascinerande igår kväll. Någonting som alla gravida i hela världen, alla årtusenden, alla årmiljoner har varit med om. Men det kändes ändå som att vi var de första människorna på hela jorden som fick uppleva det här spännande. Och det var att vi låg i sängen igår kväll och så kände vi hur liksom han började åla omkring där inne. Och så sitter vi där, ligger vi där och tittar ner på magen så här och då bara blup, så kommer den här vågen på magen där man förstår att det är någonting som ålar omkring som liksom gör att huden buktar upp sig och man ser på riktigt att det är någon liten rackare som liksom fästar loss där inne. Och det var så satans sjukt. Jag skrek, gjorde liksom så här med kudde, täcke och tyckte att det var på samma sätt som första sparken ganska märkligt. Mer märkligt än härligt, om jag ska vara ärlig. Men sen blev det väldigt fascinerande. Fast det var ett tag där vi skrek och skrek så fort han rörde sig så bara jag tror att vi kan ha traumatiserat vårt barn redan. Så fort han liksom rör sig lite grann så skriker hans föräldrar av skräck. Det kanske inte var jättelyckat. Men nu har vi lärt oss att det är så det sker. Det är en liten pryl där inne som far runt och som man ser från utsidan. Weird. Super weird grej. Den här veckan så säger appen att bebisen rör på sig väldigt mycket där inne i magen. Den håller på att öva upp sin motorik och träna på massa rörelser sådär som den behöver träna på. Och det tycker jag märks. Det är mycket aktivitet här inne. Appen säger också att bebisen håller på att liksom utveckla en egen dygnsrytm och att den ofta kan vara lite beroende på att när jag går omkring mycket då vaggas den till sömns, men när man liksom stannar av så vaknar den till. Och det stämmer på pricken in på mig. För att varenda kväll när jag ska gå och lägga mig så bara blub, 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 alltså då börjar det buffas och tjuffas och snuffas omkring där inne. Så då vaknar han till och lever över lite grann. Det är inte så att han håller mig vaken, utan det funkar jättebra. En sak som har hänt på sistone, eller kanske snarare slutat att hända, är mina boobs. De har nämligen stannat av i sin utveckling. De risade ju på ganska bra där i början. Det var ju liksom det första tecknet på att jag var preggo. De liksom bara kom. Och jag har väl gått upp någon kupstorlek ungefär så där. Men nu har de liksom lugnat ner sig. De har stabiliserat sig, de är på en nivå, en himla trevlig nivå tycker jag. Och det händer inte så mycket mer. Så vi får se om de kör en till raceomgång så att det liksom kommer upp lite till i kupstorlek. Jag jobbar ju med amnings-BH och gravida tjejer så att det är ingen konstighet för mig. Jag vet ju att de flesta går upp ungefär 2 kupstorlekar. Det är väldigt, väldigt roligt måste jag säga och ha lite hylla när man är van att vara mera planka. Det är precis lika konstigt för mig att helt plötsligt få bröst som det är för bystiga tjejer att helt plötsligt vakna upp en dag och inte ha några, antar jag. Jag gör det bästa av det. Himla skojigt. Köpa underkläder tycker jag. Väldigt roligt. Så att man får
omfamna förvandlingen. Hejdå!